Hej och välkommen till Hotspot. Västvärlden har gått från klansamhälle till ett individbaserat samhälle. Men hur ser den resan ut och vad händer när vi möter kulturer som inte gjort den resan? Vi tar gärna en samhällsform vi lever i för givet utan att förstå vår resa och hur vi ska hantera en ny situation som utmanar oss med hederskultur, klankriminalitet och lojaliteter som hotar att perforera våra samhällsinstitutioner. En som har studerat vår resa från klan till stat är litteraturhistoriker Johan Lundberg. Han har gjort en litterär exposé från antiken till nutiden i sin bok Individens födelse. För att se hur olika tider brottats med klansamhället och hur vi landat i dagens tänkande kring individbaserad rättskipning, kärnfamiljen och representativ demokrati. Det som har blivit den moderna staten. Välkommen till vårt spännande samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Johan Lundberg. Tack så mycket. Det är andra gången du är här. Ja. Vi har ju spelat in ett program tidigare om Frankfurtskolan. Just det. Som blev väldigt intressant tycker jag. Ja, tack så mycket. Ja, men det blev en bra diskussion. Ja. Ja. Men nu är vi här för din senaste bok som du har skrivit, Individens födelse. Som handlar om hur individen kommer i centrumet av vår civilisation. Just det. Och hur vi går från klansamhälle till individbaserat samhälle. Jag tänkte bara fråga dig, först av allt, liksom, vad är det som har fått dig att skriva den här boken? Är det att du ser att vi får in klan i vårt eget samhälle idag? Som att det blir en sorts krock mellan individbaserat samhället och klanlogiken. Är det det som är bakgrunden till det här? Eller är det att du upptäckte att det här är ett intressant litterärt ämne? Du är litteraturhistoriker ju. Eller vad är det som har fått dig att skriva den här boken? Vad är liksom din drivkraft? Hur kom du på idén? Men jag tror att den omedelbara incitamentet till att skriva boken, det var ju egentligen att jag fick upp ögonen för det här med klaner. Via Per Brinkemo då, som ju kom ut med en bok 2013 tror jag det var, om somaliska klaner i Sverige. Och sen så gav jag och Per tillsammans ut den här antologin, Klanen då. Och där så var mitt bidrag till den antologin bestod i just en analys av Aiskylos tragedi, de skyddssökande. Så att redan då hade jag börjat fundera på det här med klaner och beskrivningen av klaner i litteraturhistorien. Och sen så har jag undervisat på universitetet, vilket är mitt dagliga arbete. Och då har jag tyckt om att ha kurser som handlar om den äldre litteraturhistorien helt enkelt. Och läser man om samma böcker år efter år och undervisar om samma böcker år efter år, så börjar man också upptäcka vissa saker i de här böckerna, bland annat ju just det här med klankulturens, hur central den har varit i litteraturhistorien, i de kanoniska verken i litteraturhistorien, att de i hög grad har handlat om klaner. Och i vissa fall så är det väl sånt som är rätt självklart, som till exempel klaner i den isländska sagan. Det är ju liksom familjer och släktmotsättningar som är själva grunden i den isländska sagan och anledningen till att de här personerna som figurerar i den isländska sagan överhuvudtaget åkte till Island, var ju att Harald Hårfagers politik som gick ut på att ena Norge på 800-talet, och det var det som gjorde att inflytelserika familjer då valde att flytta till Island. Medan i andra fall, som när det gäller Shakespeares Hamlet som jag diskuterade, där är det kanske mer oklart. Eller jag tror inte, man ser inte i första hand att det skulle finnas en klanproblematik i ett sånt drama. Men det är sånt som jag upptäckt när jag har pratat om det här dramat. Att, ja, men det är ju faktiskt det här med det här leviratäktenskapet som det kallas mellan Claudius och Hamlets mor, är ju centralt, och det är viktigt för Hamlet också som grund för de
problem som Hamlet upplever. Han är ju väldigt där, nästan maniskt upptagen vid just det faktum att hans mamma har gift sig med hans farbror. Kan du förklara levirat-äktenskap för den som lyssnar, Schmidt? Ja, det är ju ett äktenskap. När mannen dör i ett äktenskap så gifter kvinnan om sig med mannens bror eller med mannens kusin. Men med brodern är ju det vanliga då. Mm. Och det är typiskt för klaner just det här med att därmed har så att säga ingenting, rent strukturellt så ser förhållandena exakt likadana ut. Om man betraktar hur släkten ser ut. Men för de här enskilda personerna så spelar det antagligen en stor roll då att man har gift sig med, ja, men det är inte samma sak att vara gift med en person har varit gift med vederbörandes bror eller syster som är i sororatäktenskap. Och när du säger att det ser likadant ut för släkten eller klanen så menar du arvsförhållandena. Arvsförhållandena kommer ju vara exakt likadant. Egendom och allianser. Ja, kommer ju förbi vara exakt likadana. Mm, precis. Men när du använder ordet klan, när jag tänker på klan då har, så att man själv är uppväxt, då tänker man de skotska klaner, tänker man. Det här ordet klan är något nytt som du har snubblat över. Tittar man då exempelvis på Shakespeare, Romeo och Julia. Ja, Romeo och Julia är ju så. Det är också så här, där är det ju uppenbart. Ja, det är klan, ja. Men vi har ju inte använt de ord. Om du tittar på olika bokrecensioner på svenska, på alla de engelska som har varit på Romeo och Julia, så har man talat om familjerna. Ja. Och familj och klan är ju två olika saker. Så att om vi säger att de här familjerna stred, då tänker vi att det är kärnfamilj och så utvidgade då släkten. Va? Ja. Men det här är något annat när vi talar om klan egentligen. Så att vi har väl inte haft de här glasögon eller redskap riktigt förstå klan. För vi har inte mött det i Västeuropa på 1000 år eller 2000 år. Så vi kan inte, därför använder vi ordet familj istället för kanske det mer rättmätiga klan. Ja. Eller släkt är väl bättre att använda då egentligen än familj. För familj blir ju rätt att man associerar till en kärnfamilj och att det finns en konflikt mellan två kärnfamiljer. Det finns en konflikt kanske i en släkt också. Mellan, och det är ju inte synonymt med begreppet klan som ju i sin tur... det var ju som du sa där med det skotska. Där. Det är väl därifrån just den benämningen kommer. Sen finns det ju andra benämningar i andra språkområden då, på det här fenomenet. Men det intressanta med fenomenet det är ju att det ser så exakt likadant ut på olika ställen på jordklotet. Och att det förefaller, mycket talar tycker jag för att klan är ett naturligt sätt att organisera större mänskliga gemenskaper. Och större, just det, förmågan att organisera större mänskliga gemenskaper är ju också viktig för då en viss samhällsgrupp eller ett visst samhälle, ett visst kollektivs möjligheter att expandera. Att överhuvudtaget egentligen klara sig också. Så det är ju när det inte finns en stat så är det ett naturligt sätt att organisera samhället på just kring klanen, den utvidgade familjen. Vad klanen erbjuder är ju någon sorts egentligen beskydd. Klanen erbjuder ett beskydd för de enskilda individerna. Socialt, juridiskt, ekonomiskt och polisiärt. Och en organisation då som byggs upp kring släktskap och ibland naturligtvis också påhittade släktskap. Men det är ett sätt att organisera samhället som är helt och hållet kollektivistiskt. Och klanen får, jag vill säga, min status som individ är helt beroende av klanens status. Och klanens status är i sin tur beroende av det här hederstänkandet som man ju på ett sätt kan översätta till att lojaliteten till varje pris upprätthålls. Så att när en enskild medlem
i klanen får problem, så kan den personen räkna med att de som behöver sluta upp runt den här personen också gör det. Men det skapar en trygghet, men det skapar också en ofrihet för den enskilda personen, därför att hela klanstrukturen fodrar en absolut lojalitet, och utan den absoluta lojaliteten så brister det. Mm. Du nämnde ordet släkt, och vi har ju släkt i Sverige, Johansson-släkten och allt möjligt vad vi kan ha för någonting, men det är ju annorlunda ändå än vad du försöker föra fram på något sätt, att vi möter någonting som är helt främmande för oss, ungefär som man pratar ett annat språk. Ja. Och rättsskipningen är helt annorlunda, just med den här kompensatoriska rättsskipningen också, som gör att om jag är ute och cyklar, blir påkörd av en bilist, så är ju den bilisten som har då, som ställs inför rätta om olyckan beror på vederbörande. Det är inte så att man liksom går till den här personens släktingar, bröder, systrar, kusiner, utan... Men i ett klansamhälle, där är det ju på det sättet. Mm, mm. Där är släkten ansvarig, och den kompensatoriska rättsskipningen innebär ju också att man inte ställer den enskilda individen som har, i det här fallet som har kört på mig med bil då. Mm. Det är inte han som ställs han eller hon som ställs inför rätta, utan det fordrar en kompensation till min släkt för de skador som jag har drabbats av. Ja, jag har ett aktuellt exempel. Jag hade en vän som bor i norra Stockholm. Han hade en granne som var ute och körde. Så blev han tjafs med någon taxibil. Då, som började tjafsa. Och jag vet inte om det blev någon buckla också. Men det blev tjafs i alla fall. Och sen på natten så vaknade hans fru vid 2. Då, och tittade han ut. Då kom det några och slog sönder grannens bil. Och det var inte samma person som hade då, jag förstår, som hade haft tjafs med, utan det verkade vara någon släkting då. Så det är typ ett exempel på det här, att släkten ställer upp och man ska hämnas och straffa, och det blir vendettor. Och det handlar hela tiden ytterst om att tillskansa då det här kollektivet fördelar. Just det. Men din bok, så som jag uppfattade när jag läser den här, att du vill använda det här som ett redskap så att vi kan spegla vår tid, förstå vår egen resa, hur vi har gått från ett klanbaserat samhälle till ett individbaserat samhälle med giftermålspraktik och med rättskipning och så vidare. Hur har mottagligheten varit kring din bok idag? För att den är väldigt aktuell, tycker jag, utifrån att vi möter en ny form av civilisationstänkande i Sverige idag. Mm-hmm. Och vi har våldsvåg som dels är kriminella gäng bara, men det kan ju också baseras på en del av det här klanbaserade tänkandet, hur man tänker med vendettor och sådana saker. Absolut. Tycker du liksom att det finns en mottaglighet för det här, eller har du mötts av tystnad, eller hur har reaktionen varit? Ja, jag har ju... Jag tycker jag är... fått mycket, mycket positiva reaktioner, men boken har inte blivit recenserad på kultursidor överhuvudtaget. Jag vet inte om det beror på bokens, så att säga, att det finns den här tendensen då som du pekar på, och att det finns ett någon sorts problem att man uppfattar. Men jag menar, om vi tar då den här antologin som jag och Per gav ut, Klanen, den fick ju på sina håll väldigt negativa recensioner utifrån ett politiserat perspektiv. Jag kommer ihåg rubriken i Aftonbladet, där var ju mumma för högerextremister. I det fallet med Aftonbladet recensionen, så fick det ju faktiskt kulturchefen Åsa Lindeborg, som tydligen var bortrest då när den här recensionen publicerades. Hon skrev ju sen en ny recension av boken faktiskt, därför att hon, till och med hon tyckte att den var väldigt illasinnad och ville... Så det finns ju som sagt teoretiska tendenser inom inte minst universitetsvärlden, just det här, de här postkoloniala studierna. Där har man ju då haft idén om att det finns problem att överhuvudtaget
tala om distinkta olikheter mellan olika kulturer. Och att det är någonting som i grunden leder fram till, ja, som resonemangen brukar låta då, det leder fram till nazism och fascism och så vidare. Bara det faktum att man diskuterar kulturer som väsensskilda från varandra. Därför att då bedömer vi en kultur sämre än vår egen, och det i sig är då en rasistisk attityd. Ja, egentligen så har det inte heller att göra. Det behöver inte vara att man bedömer dem ens som bättre eller sämre. Det är annorlunda. Bara att man jämför överhuvudtaget och pekar på fundamentala olikheter. Mm. Så det var ju det som då fick den här recensenten då att tala om att det var mumma för högerextremister. Mm. Att överhuvudtaget prata om de här problemen. För den boken handlade ju mer generellt sett. Antologin handlade ju om problem med klankulturer i olika delar av världen. Och vad vill du med boken? Vad vill du åstadkomma med? Jag tycker att det finns något intressant bara med att använda skönlitteratur som en kunskapskälla. Det är också någonting som har kommit bort i hög grad. Men sen så tycker jag att det är intressant också med tanke på att klankulturer har kommit tillbaka till Norden och till Sverige i synnerhet. Så finns det anledning att gå tillbaka och titta på hur det gestaltas, de problem som har funnits med klaner tidigare i historien. Och att man kan dra vissa slutsatser av de här beskrivningarna helt enkelt. Så du vill ge redskap till att kunna tolka vad som händer idag kanske? Eller utifrån vår egen historia, vår egen resa? Och kanske hantera också den situation som vi mer och mer befinner oss i. Mer klanbaserade släkter som har en rättsskipning som sker parallellt med den statliga rättsskipningen. Och om vi inte förstår det här så kommer vi inte in rättsinsatser heller. Nej, du vet, att förstå dels hur lång tid, hur sega de här strukturerna är och hur svåra de här strukturerna är att bryta, men också att få en bild av att tydliggöra den attraktionskraft som finns i klanen. Jag tror att man generellt sett i Sverige har haft en idé om att det här är liksom lite andra sätt att leva på i enlighet med klaner, men det kommer att normaliseras och det kommer att överges successivt. Det löser sig själv liksom. Folk kommer att förstå fördelarna med det här statsbaserade samhället. Och vad jag tycker mig kunna visa där i litteraturhistorien är att det inte riktigt är på det sättet, utan att det också klanen har vissa fundamentalt positiva egenskaper som attraherar folk, och man måste ha någonting att liksom erbjuda verkligen för att tydliggöra fördelarna med att välja bort klan som princip för hur man ska organisera gemenskaper. Mm. Att vi tänker kanske att men det här är så primitivt, så här levde vi förr, nu är vi ett modernt samhälle så folk kommer välja det här, men vi kanske inte inser att det har väldigt stora lockelser och fördelar även i ett modernt samhälle. Exakt. Därför att du får mer ett modernt samhälle, ännu mer, vet inte, men du har ett sammanhang, du har en gemenskap, du har en släkt som ställer upp för dig, du har alltid någon att vara med. Det moderna samhället är också ett väldigt ensamt samhälle. Ja, precis. Exakt. Det var någonstans här, vi är ju här uppe i norra Stockholm, där man kallade svenskarna för de faderlösa på arabiska. De är faderlösa. De gick alltid ensamma. Ja. Men du tog upp också det här med skillnaden när det gäller familjen. Att man måste skilja på det som vi kallar för en familj, och kärnfamiljen, klanen eller den utvidgade familjen eller släkten. Alltså den här typen av gemenskaper, de bygger ju också på att man har full koll på genealogin. Liksom. Det är en gemenskap som skapas med utgångspunkt i att man har gemensamma anmödrar och anfäder. Får jag bara fråga? Och då kan man också
redogöra för släktbanden är liksom 10, 15, 20 generationer bakåt. Vi i vårt samhälle, vi kan ju knappt ens namnen på våra mor- och farföräldrar. Det är väl ungefär där det stannar. Mm. Längre bort, då är det få som vet vad, även om man håller på och finner intresse i släktforskning och sådär, så generellt sett så är det ju knappt att man vet vad ens morfar, mormor och farmor och farfar hette. Mm. Men man kan ju se då de klanbaserade släkterna och folk som inte lever, alltså den moderna staten som lever i moderna staten, att de kan leva parallellt. Mm. Eller är det så att den ena hotar den andra? Att en klanbaserat samhälle, när det blir tillräckligt stort, kan hota det moderna samhället, och det moderna individbaserade samhället hotar också klanen. Att det finns en spänning här emellan. Ja. Vi har ju det här med hederskulturen till exempel. Är det, liksom, det svenska samhället i princip förklarar nu krig mot hederskulturen. Och de på ett sätt också förklarar krig emot det moderna samhället. Så att Sverige blir då en stridsskådeplats mellan dessa två civilisatoriska former som man kan bygga ett samhälle på. Mm. Just det. Så är det ju. Och rent historiskt så är det ju inte så att det här har varit en liksom enkel, självklar, smärtfri process med rörelsen från klan till stat. Utan den har ju i många fall varit väldigt utdragen, seg och blodig. Så att, jag tror inte att det går heller att tänka sig att de här två sätten att organisera gemenskaper kan existera sida vid sida heller. Utan alltså samhället fungerar inte om det är två olika rättsskipningssystem. Det måste vara en eller andra fullt ut. Ja, precis. Mm. Det är nog svaret på frågan där. Mm, mm. I början av din bok så citerar du Josef Henriks och en bok som han skrivit som The Weirdest People in the World. Just det. Och där handlar det ju om FN-tjänstemän som då har de behöver inte betala parkeringsböter. Nej, just det. Men de får ju parkeringsböter därför att man vet inte vems bil det är, eller jag vet inte om det finns en diplomatskylt, men de får ju böter i alla fall. Man behöver inte betala. Ja, just det, men de behöver inte betala. Exakt. De bötfälls. Ja, de bötfälls, men de behöver inte betala. Mm. Och under 5 års tid, 1997-2002, så delas det ut 150 000 böter i New York. Bland svenskar, australiensare, nyzeeländare och kanadensare så är det inte en enda person som får böter de här 5 åren. Mm. Varför har du med just den boken i början? Vad vill du säga med det? Vänta. Alltså, det är ju ett exempel som förekommer i den boken. Alltså, boken handlar ju egentligen inte om detta, utan det är ju bara några sidor. Men jag tyckte det var ett väldigt belysande exempel. Därför att han går ju liksom sen vidare också. För först är ju... Ja, just det. Så han just studerar korrelationen mellan till exempel just kusinäktenskap till exempel. Mm. Den också då följer med just det här beteendet när det gäller hur man parkerar. Och det var ju helt enkelt, det var väl två så här etnologer eller antropologer eller vad det kan kallas för, som såg det här som att det var väl ett intressant material att använda för just en undersökning. Där så många människor från olika delar av jorden deltar, så ser man ju de här fundamentala skillnaderna i olika beteenden och hur det korrelerar då med huruvida man kommer från ett land med en stark stat, med hög tillit, med lite korruption, med stor tolerans mot främlingar, individuell frihet och så vidare. Så det är liksom på flera olika plan så finns den här korrelationen. Och din slutsats är vad? En slutsats är ju att det, hur mycket vi som individer också påverkas av hur det samhälle som vi kommer ifrån är organiserat. Mm.
Och också, det är ju liksom en poäng med den här boken som Henry har skrivit, är ju också att påvisa just det, jag ska säga att vi i västvärlden uppfattar vårt sätt att organisera samhället som fullkomligt normalt. Men egentligen är det vårt sätt att organisera samhället som är den avvikelsen helt enkelt. Om man ser rent historiskt och geografiskt så är det klanbaserade samhället, som jag var inne på tidigare, det framstår som det liksom normala sättet att organisera ett samhälle på. Och därför... Men av olika anledningar så har vi i västvärlden fjärmat oss från det här samhället, och det är det som då framkommer i den här historien med de här parkeringsböterna. Och kanske inte tar det för givet heller att det samhälle vi har kommer att bestå. Nej, precis. Mm. Det är som att vi har liksom uppfattat det som fullkomligt som normen, men det är därför också boken heter The Weirdest People in the World. Det syftar ju på västvärlden. Mm. Och där följer jag väl i mångt och mycket den historieskrivning som finns i den boken, men även i en hel del andra internationella verk då, som just har intresserat sig för den här otroligt segdragna processen i västvärlden som har lett fram till ett samhälle organiserat kring den starka staten, och ett samhälle där just organisationen runt familjen och släkten har försvunnit. Mm. Du gör ju många så här nedslag i din epos i litteraturhistorien. Du har antiken med Aiskylos, du går in i romarriket, du har de isländska sagorna, Dante Alighieri, Shakespeare och så vidare. Och vi kanske landar i någon av de här kapitlen där du går in på de olika lite där verken. Men jag skulle vilja gå lite grann på de här företeelser som återkommer hela tiden i de olika berättelserna och de olika litterära verken. Och det är ju att i släkten och i klanen så är ju då, den knyts ju samman av äktenskapet och äktenskapspraktiken. Mm. Och då nämner du endogama och exogama äktenskap. Just det. Vad är det för någonting och varför är det så viktigt för klanen? Ja, det, skillnaden mellan det är ju att endogama äktenskap, det är äktenskap där man gifter sig inåt mot släkten, och exogama är motsatsen, där man gifter sig utåt. Och jag menar, i vårt samhälle så domineras ju Sverige naturligtvis av exogama äktenskap, men inte av samma anledning som det också förekom i klansamhällen. För i klansamhällen, det var ju själva poängen med de exogama äktenskapen, var ju att man skulle knyta allianser med andra familjer så att man på det sättet kunde få klanen att växa, och på det sättet kunde man skapa just lojaliteter också mellan de här olika mindre enheterna i klanen. Endogama äktenskap är ju viktiga för klanen av en annan anledning, nämligen att så att säga svetsa samman den här gemenskapen. Vad var frågan egentligen? Ja, vad de betyder, endogama, exogama, och varför det är viktigt i klanbaserat samhälle. Ja, men då har jag svarat på den. Ja, men när man tittar på det här historiskt så kan man ju se då att kyrkan väldigt tidigt motarbetade de endogama äktenskapen. Och där, så jag nämnde ju tidigare det här med leviratäktenskap och sororatäktenskap, där man gifter sig med svågen, ja, där svågen gifter sig med änkan eller med änklingen. Mm. Och den här typen av äktenskap motarbetades väldigt tidigt under medeltiden, alltså tidiga medeltiden. Redan under 300- och 400-talet så formulerade kyrkan det ena förbudet efter det andra mot den här typen av äktenskapspraktiker då, som då även inbegrepp giftermål med kusiner, giftermål med farbröder och morbröder och allt vad det kunde vara för någonting. Och det här höll, kyrkan var väldigt engagerad länge i det här motståndet mot den här typen av äktenskap,
Och det tror jag har spelat en väldigt stor roll för den här unika utvecklingen i västvärlden mot ett icke-klanbaserat samhälle. Du nämner ju att det endogama äktenskapet motarbetas av kyrkan då, ja, väldigt tidigt. Men man motarbetar väl också det exogama äktenskapet utifrån den här affärsuppgörelsetanken som du nämner nu. Just det. Hur man maximerar då allianser, maximerar ägendom och så vidare. Precis. Äktenskapet sker inte utifrån kärlek, utifrån någon sorts affärsuppgörelse. Ja. Och det där är ju väldigt tydligt om man ser på till exempel som jag Beowulf, det gamla eposet från tidig medeltid, som ju är ett engelskt nationalepos, men som ju utspelar sig i Skandinavien. Så det ger väl en, skulle jag säga, i någon bemärkelse intressant bild av hur det såg ut i, jag menar, det utspelar sig uppenbarligen, det så här medeltidsspecialister bråkar ju om var exakt det utspelar sig, om det är med gaterna, om det är på Gotland, om de är gutar eller om de är göter, i det här fallet då östergötar egentligen. Men hur som helst, så uppenbart är att det ändå är i Norden och att det är i Sverige delvis och att det är i Danmark. Mm. Och där är det ju väldigt vanligt, ser man ju i den berättelsen då, med just de här äktenskapen som bara syftar till att skapa lojaliteter och allianser med andra familjer. Det är ett återkommande tema där. Mm. Och du har... Men jag tänker att jag ska säga någonting om det också. Att alltså, varför är kyrkan så kritisk mot den här typen av äktenskap? Det är inte så att man är kritisk egentligen mot klansamhällen och släktbaserade gemenskaper per se, utan det handlar ju mer om att det är ett sätt att, den aspekten finns ju där förvisso, men det viktiga är nog också det att man vill komma över de här arven helt enkelt. Och det är ett sätt att motarbeta att arven stannar i familjen och i släkten. Du har väl här på 1100-talet började, du nämnde ju Gratianus i en bok. Mm. Som då talar om att man ska äktenskap måste ske med samtycke. Just det. Och du har ju Petrus Lombardus också, som var biskop i Paris, som var väldigt inflytelserik med sin bok Sentenser, en av mest spridda böcker under hela medeltiden, som också berättade. Så där på 1100-talet börjar ju komma det här att äktenskap måste ske med samtycke, annars är det inte legalt. Just det. Ja. Men samtidigt så sker det också en väldigt viktig utveckling där med påven Gregorius den sjunde och de initiativ som han tar för att få för att skapa en enhetlig lag. Först med utgångspunkt i den romerska rätten och sen den kanoniska rätten som utvecklas av den här munken Gratianus. Det tror jag är vad som sker där och hela den utvecklingen egentligen av den romerska rätten och hur det här arbetet med att utforma en enhetlig, konsekvent lagsamling. Och i Gratianus fall så var det också en lagsamling som ytterst sett vilade på individen, den enskilda individen, just genom att han redan i inledningen så menar han att utgångspunkten för den här lagsamlingen är den gyllene regeln. Allt vad ni vill att människor skulle göra eder, skulle ni göra dem. Just det. Ja, är det inte här då också att just här på 1100-talet så binds då den romerska rätten samman med den kristna etiken som du nämner nu? Mm. Att just det. Men Gregorius den sjundes, jag ska säga, det viktiga incitamentet för honom, det var väl också det här med att alltså förhållandet mellan stat, inte stat, men den världsliga makten och kyrkan, att de skulle hållas separerade från varandra. Och det, på något sätt så var det själva
drivkraften för den här, det här juridiska arbetet som ju är väldigt fascinerande. Då under Gratianus, det var egentligen redan tidigare, så det var ju verkligen högsta mode uppenbarligen i Europas då överklass att, så att ynglingar för att få sin bildning och skolning åkte ju till Bologna där det här arbetet pågick, och det var det som lade grunden till universitetet i Bologna också. Världens första universitet. Mm. Och sen så spred sig då, ja, så kom på att man kunde liksom utbilda på lite andra håll och kanter, och då började det uppstå universitet i Krakow och Oxford, och Köpenhamn var väl tidigt ute, också Paris förstås. Och unga ynglingar attraherades av det här och flockades runt de här rättslärda figurerna och hjälpte till. Och sen åkte de tillbaka till sina hemländer då, med den här kunskapen som sen visade sig var, de här lagsystemen kunde, liksom själva grunden i de här lagsystemen kunde sen användas när nationalstater bildades på 1500-1600-talet. Så hade man, utgick man från de här medeltida lagsamlingarna. Och det här är det som är så revolutionerande då, att man, det här, de här lagsamlingarna, ja, då som kommer från, som samlas under 500-talet, under Justinians den första. Men det börjar ju där, men sen så slarvar man ju bort hans romerska, den romerska rätt som han skapade, Justinianus. Ja. Och sen hittar man den då på 1000-talet i något kloster. Jaha, och okay, då är den en liksom, vad ska jag säga, hörnpelare som man utgår ifrån. Det är ju den romerska rätt, eller Justinianus romerska rätt, och sen är det kyrkofädernas skrifter och Bibeln. Och så ska man försöka då, i den kanoniska rätten, harmoniera detta, liksom visa varför inkonsekvenser, motsägelser och så vidare, hur, på vilket sätt de egentligen går att överbrygga då. Mm. Och därför kallar han ju då sitt stora verk Gratianus harmoniering av en disharmonisk kanon. Det är ju namnet på just det. Det här är väl någonting som uppstår just på 1000-talet, 1100-talet. Jag tror det är Pierre Elevard som har ja och nej, vad heter en bok som han skrev. Just det. Som är så här, de alla påvar och de säger saker mot varandra. Att hitta en harmonisering, det här universella. Det är väl det som är revolutionerande. Vad precis är universellt då? Ja. Och att då har du det här, de här gamla romerska kodexerna. Mm. Som då blir en universell lag och ersätter sedvanerätten. Precis. Det är ju, man uppfattar ju det här som man utgår ifrån som heliga skrifter. De har inte fel. Så står det en sak i den ena och så står det någon annanstans så står det motsatsen. Så finns det en förklaring till det. Och det är den förklaringen man måste komma, liksom, hitta på själv då. För att visa att allting hänger ihop. Och det är det också som jag menar, nu för tiden är väl skolastik i det närmaste ett skällsord. Men det var ju den där skolastiska idén om att söka harmoni och att i den liksom, en värld skapad av Gud så kan det inte finnas någonting som inte är perfekt. Utan det gäller bara att förklara på vilket sätt det är perfekt. Så det är ju utifrån vårt sätt att se på vetenskap är det väl på många sätt rätt tossigt då. Men det har liksom ändå drivkraften i den är just att skapa den här enhetligheten. Och det ligger som en grund sen då för den rättsskipning som sker och bryter klanernas makt. Att det är staten som skippar rätt genom rättegångar och skrivna lagar och inte släkten längre. Nej, precis. Exakt. Och det är liksom de här, vi säger, lokala sedvanerättsliga rättssystemen, de uppfattar man som, men det tillhör liksom det förflutna. De är i sig inte rättvisa egentligen. Mm. Därför att de bygger ändå på att det är den klan som jag ska säga, det sedvanerätten bygger ju på att upprätthålla det här klansystemet som i sig inte är rättvist.
Agerar jag utifrån min klan, så jag agerar jag hela tiden för att den här klanen, för att min släkt ska få fördelar. Jag agerar inte för att uppnå en rättvis dom. Så de här, det finns inget egenvärde i det. Ja, just det. Så de här lagarna, universalismen, leder till att man centraliserar domstolar. Ja. Som i sin tur föder fram det vi kan kalla nationalstater på ett sätt, eller de första rikerna som är mer lik nationalstaterna. Just det. Och sen leder det till också spiller över sig i det byråkrati som växer fram på 1500-1600-talet. Ja. Och här utifrån det så kommer den moderna staten, det som vi har idag. Precis, med autonoma maktcentra, opersonlig ämbetsmannautövning. De där idéerna springer ur just den här utvecklingen under medeltiden. Och det tycker jag det är väl... Ja, det har varit en ögonöppnare för mig i alla fall under arbetet med boken. Jag har tidigare nog antagit att... Jag menar, på det sättet så spelas ju... Upplysningen spelas ju ner egentligen utifrån ett sånt här historiskt perspektiv. Vad de gör är ju att det är några andra som redan har krattat manegen när upplysningens filosofer träder in på arenan. Så att den här kategoriska uppdelningen eller kontrasten som man har räknat med, tycker jag, i hög grad i idéhistorien och filosofihistorien, med motsatsen mellan medeltid och renässans och sen då och ännu mer mellan medeltid och upplysning, den går inte att upprätthålla den kontrasten. Sprången är inte så stora egentligen. Det är mer ett kontinuum som ligger långt precis, tillbaka. Med... Exakt, en lång utdragen utveckling. Så. Så vi har förändringarna i giftermål. Och vi har förändringar då i rättsskipningen som kommer då, som bryter. Och det här också, den här rättsskipningen ställer också, eller sätter också individen centrum på ett helt annat. Jag menar, klanen där är den här kompensatoriska rättsskipningen som gör att klanen ska ha kompensation. Och det spelar egentligen ingen roll, den här förövaren, han behöver ju inte straffas. Utan huvudsaken är att den klanen som har blivit utsatt för ett brott får sin kompensation. Och det här förändras. Och det här ser man tydligt i till exempel i Shakespeares Hamlet. Just det här hur... För vad det här nya rättsliga tänkandet också landar i är ju att... I vilken mån är individen ansvarig för det brott som han eller hon har begått? Jag menar, redan då så började man diskutera just sånt här. Man kanske var i någon sorts förvirrat tillstånd eller var väldigt berusad. Så vad var egentligen intentionen? Hur ska vi komma åt intentionen? Man började diskutera just rättsskipning med avseende på intentionen. Och det tycker jag är intressant om man ser på Shakespeares Hamlet, som jag ju inte behöver då redogöra för handlingen, för det känner väl de flesta till. Men det är ju ett drama som är också där de olika figurerna är helt besatta av det här med intention. Det är liksom just det här, det spioneras ju hela tiden i Hamlet. Det är liksom iscensätts olika, men Hamlet iscensätter det här dramat i dramat till exempel, för att få se hur Claudius, hans farbror, ska reagera, eftersom det är en parallell till det här mordet på Hamlets far. Och sen så är det, man gömmer sig bakom gardiner och så vidare för att höra liksom Hamlet tillsammans med Ofelia. Så otrolig fixering vid det här med intention. Och det är liksom hela Hamlets egentligen liksom problematiken där kretsar kring. Just det här med att det finns ingen egentligen, vad ska jag säga, ledstjärna. Utan Hamlet, han måste liksom tänka ut hur han ska agera och vad som är moraliskt korrekt. Det måste han tänka ut själv. Och då är ju Hamlet en återspegling av 1500-talet, början av 1600-talet och inte 800-talet. Men det är den här rättshistoriska utvecklingen som leder fram till just det där med att individen som ska ställas inför rätta för de handlingar som personen i fråga har
begått och, ja, och problem som uppstår då helt enkelt med frågan om intention till exempel. Precis, för vi får, via skönlitteraturen så får vi ett fönster in i tänkandet i en viss epok. Mm. Och då har vi ju då 1500-talet, utav 1500-talet, Kierkegaards påverkar. Så ser vi, nu talar om intentionen. När jag var på din bokrelease här, jag sa att jag har inte läst din bok ännu, men jag sa att kring individens födelse är en bok jag, ett verk jag saknar det här utan att ha läst boken, så är det väldigt fastat förstås att säga det eftersom du återspeglar då olika konflikter, men det är ju Augustins bekännelser. Just det. Där i Augustins bekännelse kommer ju verkligen individen i centrum. Mm. Och det tar ju fart i reformationen på 1500-talet. För Martin Luther var ju augustinermunk. Mm. Mm. Och här kommer ju verkligen då personen, hans motiv, hjärta, den egna tron kommer ju i centrum. Och det ser vi då, det är det som växer fram på 1500-talet. Det är det jag menar med liksom att vi ser ett fönster på 1500-talstänkandet i Shakespeares draman här. Mm. Individen, intentionen. Och det roliga, det intressanta är ju där också att Hamlet är ju student i Wittenberg. Just var, ja, som är ju känt från just, i samband med just Luther. Just det. Så det är ju liksom, inte för inte som det är på det sättet. Så det är som att Shakespeare själv hade på något sätt förstod vad han gjorde. Ja. För att bara återspegla din bok och kanske aktualitet liksom i kontrast med vad vi ser idag, så just nu när vi spelar in det här, då har vi ju hela gangsterkriget i Sverige, framförallt i Stockholm då, med den kurdiska räven. Och där ser man, nu ger man ju sig inte på bara det andra gänget, utan man ger sig på gängens släktingar. Mm. Det här får mig att associera med ett klantänkande, att det är liksom vad vi ser idag, är någon blandning mellan då kriminalitet, gangsters, maffia, fasoner, grundat i människor som har ett klantänkande eftersom man ger sig på det andra rivaliserande gängens släktingar som inte har alls med själva kriget att göra. Men sen, nu vet jag inte de senaste siffrorna där, men polisen har ju flera gånger varit ute och pratat om just det här med familjebaserad kriminalitet. Och jag vet inte om det har varit 30 sådana familjebaserade kriminella nätverk finns det i Sverige. Och så att det är ju, så kopplingen finns ju där helt klart. Det är ju uppenbart och klanstrukturen som sådan, att den lämpar sig bra för att begå brott. Det är ju också, kan ju framstå som en självklarhet. Det är bara att titta på italienska maffian. Så. Jag tror jag ställt den frågan här förut till någon annan gäst just där. Om du nu har en klan och du har någon i släkt. Man har en struktur. Du har en struktur och du har någon som inte då själv är kriminell men jobbar på socialen, kan slå upp i register, jobbar hos polisen, jobbar i någon kanske tillståndsmyndighet, ska ge tillstånd till den här släktingens förhandla upp affärer från kommun eller vad som helst. Att det finns flera led i den här klanbaserade kriminaliteten som äter sig in i hela samhället om inte vi förstår hur det fungerar. Ja. Precis. Det var det jag sa tidigare. Där. Mm. Det går inte att ha två parallella system för hur samhället ska organiseras. Men sen tror jag just ett annat problem är ju också alltså just det här med alltså en dysfunktionell stat är ju den bästa jordmånen för klaner. Det kan man ju också sluta sig till rent historiskt och i litteraturhistorien också. Ja, så det är också en aspekt som är viktig när vi ser de svenska förhållandena. Att klarar inte polisen av att hantera de situationer som uppstår och de brott som begås. Jag menar, då är det väl självklart att befinner man sig i en sån i en värld av klaner så är det väl så kan man förstå att man då väljer att gå till klanledaren helt enkelt och presentera sitt
problem och sen så får man en lösning på det. Och det har man gjort i Göteborg ju. Ja, precis. Mm. Det är ju radikalt. Du citerar Mark S. Weiner där han säger att en svag stat är klankulturens största bränsle. Ja, precis. Mest potenta bränsle. Ja. Och därför blir det så allvarligt då när våldsmonopolet backar. Ja. När det är koranbränningar eller det är andra former av upplopp. För att det visar på en svag stat som stärker klanen. Exakt. Vad finns det för anledning då att så att säga att söka sig någon annanstans än till klanen? Ja. Klanen erbjuder gemenskap, den erbjuder sammanhang, den erbjuder en historisk kontinuitet, den erbjuder en exceptionell förmåga att lösa konflikter också. Men du, vi har gjort den här resan nu i västvärlden 2000 ungefär. Hur kommer det sig att den resan inte gjorts i Mellanöstern? Ja, det besvarar jag inte i min bok, den frågan. Du får den nu. Nej, men man kan väl säga som så att jag menar, intentionen hos Mohammed var väl ändå att just slå sönder klanstrukturerna. Och jag menar, idén om umman är ju liksom en högre gemenskap bortom familjen, bortom släkten. Och i Bibeln, så den kristna religionen och även i Gamla testamentet så finns det ju också den typen av yttranden som pekar på att och också där idén om att man ska skapa en större gemenskap helt enkelt. Och varför det då lyckades bättre med kristendomens strävan efter detta, jag vet inte. Det kanske berodde på just att kyrkan var så tidigt ute och såg de här problemen med den här typen av äktenskapspraktiker. Mm. Jag tänker på, det står ju i Galaterbrevet just betoningen på individen, att i Kristus är varken man eller kvinna, slav eller fri, grek eller jude. Alltså varken etiska konflikter, könskonflikter eller klasskonflikter. Nej. Där individen kommer i centrum och vet om det finns det är inget liknande i islam där individen är i centrum, utan att det är klanen så är det umman då, den muslimska gemenskapen. Just men det. Här har liksom individen ett eget värde bortom alla andra parametrar, markeringar, identiteter. Precis. Guds rike är ej av denna världen. Guds rike är inom er. Mm. Det är ju också någonting fullkomligt revolutionerande. Och det ställer väl också individen i centrum på ett annat sätt. Individens fria vilja, individens intentioner ligger liksom inbakat där också i den revolutionära eller revolutionerande idén om just att Guds rike är inom oss själva och att det inte har någonting med världen att göra. Och vara här ett eget ansvar som den ställs också till försvars för. Ja. Mm. Jag vill bara avsluta här. Och det är just det här, men det är väl som det du är inne där. Människan är skapad till Guds avbild också. Att det, i förlängningen så innebär ju det lägger liksom grunden till en progressiv rörelse generellt sett. Va? Precis. Så jag tänker också så här att du avslutar ju boken med Henry James och Karen Blixen. Som någonstans också att om individen, om du drar ut det till yttersta, jag kan inte säga absurdum, men yttersta gräns, så blir människan ensam. Just det. Att det måste finnas ett kontinuum med dess bakgrund, dess nutid och dess framtid. Det är lite Edmund Burkes konservatism, va? Att vi har skyldighet mot de som har levt och vi har en förplikt mot de som kommer kommande generationer. Mm. Att liksom det individualistiska samhället också kan skapa en ensamhet, en isolering och att man tappar de
betydelsefulla relationer. Jag upplevde liksom att du konstaterade det här också mot då klanens möjlighet att skapa meningsfulla relationer för människor. Att den moderna staten kan inte lösa alla människans problem. Mm. Och framförallt skapa meningsfullt liv. Nej visst. Det är vårt samhälle. Men det är väl också där liksom, de tendenser som har funnits i utvecklingen under de senaste årtiondena har ju gynnat en viss typ av människor som tycker om just det här med, eller som får ut någonting av att det finns en oändligt antal möjligheter, man kan liksom åka runt i hela världen. Och, så det är globaliseringen. The anywheres. Ja, det är the anywheres, precis. Mm. Och sen finns det the somewheres. De som vill ha trygghet, de vill inte att det ska, saker och ting ska ändras för fort. Man vill uppleva sig att man lever i ett sammanhang bland människor som man kan lita på. Och de har väl glömts bort i väldigt hög grad i debatten fram till nu. Är det så att de starka, de duktigaste, de som är inom eliten har ett stort intresse av en väldigt stor frihet? Medan de vanliga människorna har inte lika stort intresse, utan de har mer intresse av de här att det ska fortsätta som det alltid har varit. Ja, min släkt, mina vänner, mitt fotbollslag här i bygden, min kyrka, mitt jaktlag. Mm. Alltså, men vem har gett de här personerna en... Vem representerar dem? Ja. I dagens politik så är det liksom ingen som representerar dem överhuvudtaget. Det är väl därför en sån figur som Trump kan komma och säga att jag representerar dem, fast han ju inte gör det. Han är ju så långt ifrån de människorna som det bara går att komma egentligen. Men de finner hos honom en röst. En röst i alla fall. Någon som talar. Liksom, ja, så det är någon som ser dem. Ja, precis. Mm. Men ja, nej, men det är väl helt enkelt så. Och det tycker jag Karin Blixen gestaltar det där väldigt tydligt. Det där med alltså... Den här friheten, möjligheten till maximal självförverkligande som hon ju ställer mot just den här typen av ett helt annat värdesystem helt enkelt. Sen gör hon det i och för sig utifrån ett helt annat perspektiv än det vi pratar om nu. Det är utifrån ett liksom aristokratiskt perspektiv. Då, men icke desto mindre att det i väldigt stor hög grad handlar om just det här med att... känna sig som del i en historisk utveckling som du beskrev just på det sättet med, som inbegriper de som tidigare har existerat, de döda, de nu levande och de framtida kommande människorna. Mm. Så är det så att du tänker så att vi ska ha en modern stat som är individbaserad med det vi har liksom jobbat genom historien. Men vi får inte tappa våra betydelsefulla relationer därför att då kommer klanen ändå övervinna. Därför att den kan erbjuda så mycket mer för den enskilda människan av meningsfullhet. Exakt. Och att hitta den där balansen mellan sånt som skapar gemenskap, samhörighet. Och frihet. Och å andra sidan frihet. Mm. Och individualism. Mm. Men att går man liksom för långt åt det individualistiska och frihetliga hållet så är risken att reaktionen blir den motsatta. Och det blir en sån reaktion som då gynnar den här typen av klanbaserade organisationsformer. Mm. Vilka ju är fundamentalt sett väldigt problematiska därför att de är med. Kollektivistiska och de är ju inte heller så, vad ska jag säga, när det gäller liksom förmågan att skapa välstånd så har ju ändå det samhälle som utvecklades ur den här utvecklingen som vi har pratat om nu då, med under medeltiden och upplysningen, det har ju ändå haft en exceptionell förmåga att skapa välstånd och
i någon bemärkelse lycka också hos många människor. Tack så jättemycket Johan. Jag tror att din bok är väldigt aktuell. Jag tror att den ligger lite steget före fortfarande i själva debattklimatet. Ja, tack så mycket. Men vi kommer nog få återkomma till ämnet längre fram här i Sverige i offentligheten, tror jag. Det tror jag. Mm. Tack så jättemycket att du kom. Tack själv. Och välkommen tillbaka en annan gång. Tack så mycket. Och tack du som har lyssnat. Dela gärna med dig på sociala medier här programmet och sprid de här tankarna. De är väldigt aktuella idag. Tack så jättemycket och välkommen tillbaka nästa lördag.